Mina damer och herrar, ladies and gentlemen, hjärtligt välkomna ombord på MS Kungsholm som ska ta er över Atlanten till New York. Svenska Amerikalinjen blev en viktig del i berättelsen om det moderna Sverige på 20- och 30-talet. Och fartygen byggdes och inreddes med dåtidens främsta namn inom teknik, arkitektur och design. I de flytande palatsen som fartygen kallades för rymdes nutidshistoria och livsöden. I salongerna hördes musik och skratt. I hytterna gömdes sanningar och hemligheter. Poets tell of a ship that followed the coast. Sailors would boast, making a toast.